Lektion 1. Shoppingäventyr. Hej Anna, hittade du allt du behövde i butiken? Hej John, ja. Jag behöver bara gå till kassan nu. Jättebra. Såg du några bra erbjudanden när du hoppade? Det gjorde jag. Jag hittade några rabatter på mina favorit-hudvårdsprodukter. Det är fantastiskt. Det är alltid trevligt att spara pengar på saker du älskar. Exakt. Jag köpte också lite snacks till vår filmkväll. Perfekt. Vilka snacks valde du? Jag fick popcorn, gummier och några chokladkakor. Vad sägs om dig? Jag tog med några chips och ett dopp. Det blir en välsmakande kombination. Jag kan inte vänta på vårt filmmaraton. Har du några filmer i åtanke? Ja, jag trodde att vi kunde se den nya actionfilmen som alla pratar om. Låter spännande. Jag älskar en bra actionfilm. Några andra genrer du gillar? Jag gillar också komedier. De är bra för att lätta på stämningen. Komedier är roliga. Jag gillar också thrillers. De håller mig på kanten av mitt säte. Thrillers är spännande. Har du sett några bra på sistone? Jag såg en fantastisk thriller förra veckan. Plottvridningen var häpnadsväckande. Jag älskar en bra plot twist. Vi kanske borde lägga till det på vår lista till nästa gång. Definitivt. Jag är glad att vi lyckades shoppa så snabbt idag. Jag också. Nu kan vi koppla av och njuta av vår filmkväll utan att rusa. Lektion 2. Resetips och tricks. Anna, har du några tips för att boka flyg? Hej John. Jag brukar använda populära resewebbplatser. De har ofta bra erbjudanden. Det är smart. Vilka webbplatser rekommenderar du mest? Jag gillar Skyscanner och Kayak. De jämför priser mellan olika flygbolag. Det är verkligen till hjälp. Har du någonsin hittat en riktigt bra affär? Ja, förra året fick jag en tur-returbiljett till Europa för hälften av det vanliga priset. Det är imponerande. Bokade du det långt i förväg? Det gjorde jag. Att boka några månader framåt kan verkligen spara pengar. Jag kommer att ha det i åtanke. Tror du att flexibla datum hjälper till att hitta bättre priser? Absolut. Om du kan justera dina resedatum kan du hitta lägre priser. Bra poäng. Har du använt några appar för att boka flyg? Ja, jag har provat Hopper. Det förutspår när man ska köpa biljetter till de bästa priserna. Det låter intressant. Fungerar det verkligen? Det gör det. Jag har sparat en hel del med deras förutsägelser. Måste ladda ner den appen. Kontrollerar ni även bagageavgifter? Definitivt. Vissa flygbolag har låga priser men höga bagageavgifter, så det är viktigt att kontrollera. Det är ett bra tips. Vad sägs om reseförsäkring? Tycker du att det är nödvändigt? Jag tror att det är det.
Det kan spara dig från oväntade kostnader om något går fel. Jag håller med. Bättre säker än ledsen. Har ni några kommande resor planerade? Jag planerar en resa till Japan nästa vår. Jag är så upphetsad. Japan låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att höra allt om det. Lektion 3. Viktiga saker för matinköp. Hej Anna! Vilken typ av bröd vill du ha till smörgåsarna? Hej John. Bara en vanlig fullkornsbröd duger. Förstod det. Fullvete är ett hälsosamt val. Gillar du några speciella pålägg? Jag älskar avokado och hummus på mina smörgåsar. Vad sägs om dig? Jag brukar äta kalkon och schweizisk ost. Det är en klassisk kombination. Det låter läckert. Planerar du att laga något speciellt den här veckan? Ja, jag funderar på att göra en stekpanna med massor av grönsaker. Stirfri är så snabbt och enkelt. Vilka grönsaker gillar du att inkludera? Jag älskar paprika, broccoli och snäppettor. De lägger till bra färg och krunk. Det är bra val. Använder du några speciella såser? Jag brukar göra en enkel sojasås och vitlöksblandning. Det är smakfullt och lätt att förbereda. Det låter perfekt. Jag kan prova det nästa gång jag lagar mat. Du borde. Det är verkligen mångsidigt. Vad sägs om dig? Några nya recept planerade. Jag vill experimentera med några pastarätter. Jag har några idéer till såser. Trevligt. Vilken typ av såser tänker du på? Jag funderar på en krämig alfredo eller en kryddig arabiatata. Båda är så välsmakande. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna smaka på din matlagning någon gång. Jag skulle gärna dela. Jag ska se till att få allt jag behöver på denna shoppingresa. Jättebra. Låt oss göra en lista så att vi inte glömmer någonting. Lektion 4. Äta ute läckerheter. Hej Anna! Vill du prova den nya restaurangen ikväll? Hej John, ja. Jag har hört bra saker om det. Kan jag få menyn, tack? Visst. Here you go. Vad är du på humör för? Jag längtar efter något kryddigt. Kanske en curry eller några tacos. De låter läckra. Jag älskar kryddig mat också. Någon specifik maträtt du hoppas hitta? Jag skulle gärna prova deras kyckling tikka masala om de har det. Låter som ett bra val. Jag kanske går för räktacos. Tacos är alltid en hit. Vill du dela en sidorätt? Ja, vad sägs om lite guacamole? Det passar bra med tacos. Perfekt. Jag tycker också om det med tortillachips. Har du varit på denna restaurang förut? Nej, det här blir min första gång. Jag är glad att se vad de erbjuder. Jag också.
Recensionerna nämner att de också har fantastiska desserter. Verkligen. Vilken typ av dessert läste du om? De har en chokladlavakaka som låter himmelsk. Det låter frestande. Vi borde definitivt spara utrymme för efterrätt. Absolut. Jag kan inte vänta med att få uppleva atmosfären där också. Samma här. Jag älskar att prova nya platser och njuta av olika kök. Det är alltid ett äventyr. Låt oss beställa några rätter att dela. Bra idé. Att dela mat gör det ännu roligare. Lektion 5. Förutse äventyr. Hej Anna, har du slutfört detaljerna för vår resa? Hej John, ja. Jag ser verkligen fram emot vår vistelse på strandorten. Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att slappna av vid havet. Exakt. Bilderna online ser vackra ut. Vilka aktiviteter är du upphetsad över? Jag är sugen på att prova snorkling och se korallreven. Vad sägs om dig? Jag är glad för spabehandlingarna. Lite bortskämdhet låter perfekt. Det låter trevligt. Har du en specifik behandling i åtanke? Jag skulle älska en lugnande massage och kanske en ansiktsbehandling. Det kommer att bli så uppfriskande. Bra val. Jag tycker att vi borde boka dessa behandlingar i förväg. Bra idé. Jag vill också utforska några lokala restauranger medan vi är där. Ja, att prova ny mat är en av mina favoritdelar av resan. Samma här. Har du letat upp några populära ställen att äta? Jag hittade några högt rankade fisk- och skaldjursrestauranger. Färsk fisk vid stranden låter härligt. Det låter perfekt. Jag kan redan tänka mig att njuta av en solnedgångsmiddag. Absolut. Att äta med utsikt är alltid speciellt. Jag ser också fram emot några strandaktiviteter, som paddleboardning. Paddleboardning låter kul. Jag har aldrig provat det förut, men jag är redo för utmaningen. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Jag är glad att skapa underbara minnen tillsammans. Jag också. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av solen och njuter av vår tid. Lektion 6. Komfortzon. Hej Anna, jag märkte att det känns lite varmare här inne nu. Hej John. Ja, jag tror att jag har justerat temperaturen. Är det bättre nu? Det är definitivt en förbättring, men det är fortfarande lite kyligt för min smak. Verkligen. Jag kan skruva upp det lite mer. Hur varmt föredrar du det? Jag gillar det mysigt, runt 72 grader Fahrenheit. Det brukar vara perfekt för mig. Förstod det. Låt mig göra den justeringen. Hur känns det? Det känns mycket bättre. Jag uppskattar att du tar hand om det. Inga problem. Komfort är nyckeln, särskilt när vi arbetar. Absolut. Det hjälper mig att koncentrera mig bättre.
Har du någon favorittemperatur? Jag föredrar det lite svalare, runt 68 grader. Jag tycker att det är uppfriskande. Det är intressant. Jag antar att alla har sin egen komfortzon. Det är sant. Det är fascinerande hur temperaturen kan påverka vårt humör och produktivitet. Det kan verkligen. Har du några tips för att hålla dig bekväm på jobbet? Jag gillar att ha en mysig filt i närheten för när det blir för kallt. Det är en bra idé. Jag kanske måste prova det nästa gång. Ja, och ibland kan en varm kopp te också hjälpa. Jag älskar te. Det är så lugnande. Har du en favorittipp? Jag tycker om kamomill. Det är lugnande och perfekt för avkoppling. Jag föredrar grönt te. Det är uppfriskande och ger mig en liten energiboost. Båda är utmärkta val. Te kan verkligen förbättra vår dagliga rutin. Definitivt. Nu när vi har rätt temperatur, låt oss komma tillbaka till jobbet. Lektion 7. Ångrevolutionen. Hej Anna! Visste du att en fransman vid namn Nicolas Cugnot byggde en ångdriven motor? Hej John, jag har hört talas om honom. Han var en av pionjärerna inom bilteknik, eller hur? Exakt! Hans uppfinning var ganska revolutionerande för sin tid. Vad tycker du är mest intressant med tidiga motorer? Jag tycker att det är fascinerande hur de använde ånga för att skapa kraft. Det är ett så annorlunda tillvägagångssätt än dagens teknik. Definitivt. Sättet de utnyttjade ånga på var innovativt. Visste du att hans fordon faktiskt var en trehjuling? Verkligen. Det är unikt. Det måste ha sett helt annorlunda ut än moderna bilar. Ja, den hade en stor panna och kunde bara bära några få passagerare. Mycket grundläggande jämfört med dagens standarder. Jag kan föreställa mig. Hur snabbt kunde det gå? Det kan nå hastigheter på cirka 2,5 miles per timme. Ganska långsamt, men imponerande för 1700-talet. Det är fantastiskt. Det är svårt att tro hur långt vi har kommit sedan dess. Det är sant. Dagens motorer är så avancerade med otrolig hastighet och effektivitet. Vad tror du kommer att komma härnäst inom motorteknik? Jag tror att elmotorer kommer att fortsätta utvecklas, vilket möjligen leder till ännu mer hållbara alternativ. Det skulle vara jättebra. Att minska vårt koldioxidavtryck är viktigt. Absolut. Innovationer som vätgasbränsleceller kan också spela en stor roll i framtiden. Låter lovande. Jag älskar hur tekniken fortsätter att utvecklas. Jag också. Det är spännande att tänka på hur nästa generations fordon kommer att se ut. Lektion 8. Årstider av förändring. Hej Anna! Vilken är din favoritsäsong? Hej John. Jag tror att jag föredrar våren. Det ger nytt liv och blommande blommor. Jag håller med. Våren är så uppfriskande. Färgerna och dofterna är fantastiska.
Absolut. Jag älskar att se alla körsbärsblommor. De är så vackra. Det är då verkligen, men jag njuter också av hösten. De växlande bladen är bara hisnande. Hösten har en unik charm, med varma färger och mysiga tröjor. Ja, dessutom är det något speciellt med den skarpa luften under den tiden. Definitivt. Och jag älskar säsongsmat, som pumpakryddlattes. De är läckra. Har du någon favorithöstaktivitet? Jag tycker om att plocka äpple. Det är kul att spendera tid utomhus. Det låter som en bra tid. Jag älskar att besöka pumpalappar också. Ja, att plocka ut pumpor och hugga dem är alltid spännande. Det är det verkligen. Vad sägs om vintern? Gillar du den säsongen? Jag njuter av vintern, speciellt med semester och snö. Det känns magiskt. Jag håller med. Snö får allt att se så lugnt och vackert ut. Och varm choklad är den perfekta godbiten att värma upp. Absolut. Varje säsong har sina egna unika glädjeämnen. Det är sant. Det är underbart att uppskatta förändringarna under året. Exakt. Varje säsong ger något speciellt att se fram emot. Lektion 9. Hitta en speciell plats. Hej Anna, har du en favoritplats att koppla av under dina pauser? Hej John, ja. Min speciella plats är väldigt nära där jag arbetar. Det låter bekvämt. Vad exakt är det? Det är på ett livligt universitetsområde, precis under en stor ek. Det måste vara trevligt. Att sitta under ett träd kan vara så lugnande. Absolut. Jag älskar skuggan och ljudet av löv som prasslar i vinden. Låter fredligt. Åker du dit ofta? Jag försöker besöka varje dag om jag kan. Det är ett bra ställe att varva ner. Vad brukar du göra när du är där? Jag gillar att läsa eller bara njuta av lite lugn tid. Ibland tar jag med mig min lunch. Det låter härligt. Har du någon favoritbok du läser just nu? Ja, jag läser en mystisk roman som är riktigt spännande. Mysteriet är så gripande. Jag älskar att gissa slutet. Jag också. Det håller mitt sinne engagerat. Vad sägs om dig? Har du en plats du tycker om? Jag har en bänk nära parken. Det är ett bra ställe att titta på människor och koppla av. Det låter kul. Att titta på människor kan vara riktigt intressant. Det är det. Du ser alla typer av karaktärer och berättelser utvecklas runt dig. Exakt. Det är som att titta på en liveshow. Vad brukar du göra där? Jag gillar att skissa eller skriva ner idéer till mina projekt. Det är ett bra sätt att vara kreativ. Naturen kan verkligen inspirera oss. Definitivt.
Att ha en speciell plats gör hela skillnaden i vår dag. Lektion 10. Digital sekretessdilemman. Hej Anna, har du hört talas om hur många plattformar som samlar in och delar vår data? Hej John, ja, det är ganska alarmerande hur mycket information de samlar in utan vår vetskap. Exakt! Även när vi tror att vi är försiktiga glider det ofta igenom. Det är sant. Vi ger ofta tillstånd utan att läsa det finstilta. Det är förvånande hur många människor inte inser vad de går med på. Jag vet. Ibland känns det överväldigande. Vad gör du för att skydda dina data? Jag försöker begränsa de appar jag använder och kontrollerar regelbundet sekretessinställningarna. Det är smart. Jag använder också starka lösenord och byter dem ofta. Bra idé! Har du någonsin använt en lösenordshanterare? Ja, det gör det så mycket lättare att hålla reda på allt säkert. Måste börja använda en. Det kan vara svårt att komma ihåg alla olika lösenord. Definitivt. Och det hjälper till att generera starkare lösenord också. Vad sägs om sociala medier? Tycker du att det är säkert att dela personlig information där? Jag är försiktig. Jag delar bara det jag är bekväm med och undviker känsliga detaljer. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är lätt att glömma hur offentliga våra profiler kan vara. Exakt. Jag påminner ofta vänner om att kontrollera deras sekretessinställningar också. Det är jättebra. Medvetenhet är nyckeln i denna digitala tidsålder. Visst, det är viktigt att hålla sig informerad om vår online-närvaro. Vi bör alla ta ansvar för att skydda våra egna uppgifter. Lektion 11. Projektförslag och möjligheter. Hej Anna, har du haft en chans att titta på det nya projektförslaget? Hej John. Ja, jag granskade det. Jag tror att det har enorm potential. Jag håller med. Konceptet är innovativt och det tillgodoser ett verkligt behov. Exakt. Jag älskar hur det kombinerar teknik med hållbarhet. Det är en bra poäng. Hållbarhet är så viktigt på dagens marknad. Absolut. Företag som prioriterar det tenderar att locka fler kunder. Har du funderat på några specifika utmaningar vi kan möta? Ja, jag är lite orolig för budgeten. Vi måste vara realistiska. Bra observation. Vi bör redogöra för alla kostnader innan vi presenterar det. Definitivt. Jag anser också att vi behöver en solid tidsplan för genomförandet. Håller med. En tydlig tidslinje hjälper oss att hålla oss organiserade och på rätt spår. Vad sägs om laget? Tror du att vi behöver involvera fler specialister? Det kan vara fördelaktigt att ha experter på marknadsföring och ekonomi ombord. Jag tror det också. Deras insikter skulle verkligen kunna stärka vårt förslag. Ska vi boka ett möte för att diskutera detta med teamet? Ja, det låter som en plan. Vi kan samla allas input.
Jättebra. Jag ska sätta upp en tid för oss att träffas och brainstorma vidare. Perfekt. Jag är glad att se vart detta projekt kan ta oss. Jag också. Det är alltid spännande att arbeta med något nytt och effektfullt. Lektion 12. Planeringsmöten. Hej Anna, ska vi träffas för att diskutera projektdetaljerna? Hej John, det låter som en bra idé. Vad sägs om att träffas klockan 10:30 på morgonen? Perfekt! Det ger oss gott om tid att förbereda oss. Föredrar du en specifik plats? Jag tror att kaféet nära kontoret skulle vara perfekt. Det är tyst och mysigt. Bra val! Plus, vi kan ta lite kaffe för att driva vår diskussion. Exakt. Jag tycker att lite koffein hjälper mig att tänka bättre. Samma här. Har du en agenda i åtanke för vårt möte? Ja, jag skulle vilja täcka projektets tidslinje och budget först. Bra plan. Vi bör också diskutera potentiella utmaningar som vi kan möta. Håller med. Att identifiera utmaningar tidigt kan hjälpa oss att strategisera effektivt. Absolut. Ska vi också tänka på att tilldela roller för laget? Ja, det är viktigt. Tydliga roller kommer att hålla alla ansvariga. Jag kan utarbeta en preliminär dagordning för vårt möte. Det skulle vara till hjälp. Vi kan justera det efter behov under vår diskussion. Låter bra. Jag ska se till att ta med alla nödvändiga dokument också. Perfekt. Jag ser fram emot vårt möte och att göra framsteg. Jag också. Det är spännande att se våra idéer komma till liv. Lektion 13. Utforska det lokala köket. Hej Anna. Jag hittade en ny restaurang som just öppnade i närheten. Hej John, det låter perfekt. Jag älskar att prova nya platser. Vilken typ av mat serverar de? Det är en blandning av italienska och asiatiska smaker. De har några unika rätter. Wow, det låter intressant. Jag har aldrig provat den kombinationen förut. Inte jag heller. Jag tror att blandningen av smaker kan vara riktigt spännande. Jag är nyfiken. Vet du vad deras mest populära maträtt är? Ja, då har en ramen pasta som får mycket surr. Ramen pasta. Det är definitivt en kreativ twist. Jag skulle gärna prova det. Jag vet. Rätt. Jag är också intresserad av deras dessertmeny. Vad har de till desserter? De erbjuder mochiglass och tiramisu. Låter läckert. Det är 2 av mina favoriter. Vi borde planera ett besök snart. Absolut. Vad sägs om att åka i helgen? Det fungerar för mig. Ska vi bjuda in några vänner att gå med oss? Bra idé. Ju mer, desto bättre. Jag skickar ut ett meddelande. Perfekt. Jag kan inte vänta med att uppleva dessa unika rätter tillsammans.
Jag också. Att äta ute är alltid roligare med vänner. Lektion 14. Samla komiska skatter. Hej Anna, visste du att några mycket gamla serietidningar är värda mycket pengar? Hej John, verkligen. Jag hade ingen aning. Vad gör dem så värdefulla? Det beror ofta på deras sällsynthet och tillstånd. Vissa är bara svåra att hitta. Det är vettigt. Jag har sett några i butiker, men jag tänkte aldrig på deras värde. Ja, till exempel kan första utgåvor eller serier med populära karaktärer vara ganska dyra. Samlar du på serietidningar? Jag har en liten samling, mestadels från 80- och 90-talet. Det är fantastiskt. Har du någon favorit serietidning? Ja, jag älskar Spider-Man. Historierna och konstverken är legendariska. Jag har alltid gillat Wonder Woman. Hennes karaktär är inspirerande. Bra val! Har du någonsin funderat på att delta i en komisk kongress? Jag har velat. Det verkar som ett roligt sätt att träffa andra fans och upptäcka nya serier. Definitivt! Plus, du kan hitta exklusiva varor där. Det låter spännande. Jag skulle gärna hitta några sällsynta föremål till min samling. Samma här! Det är alltid spännande att lägga till något unikt i din samling. Har du några tips för någon som startar en seriesamling? Börja med det du älskar. Fokusera på serier eller karaktärer som intresserar dig. Det är en bra idé. Jag ska hålla utkik efter specialutgåvor också. Absolut! Lycklig jakt på de komiska skatterna. Lektion 16. Medicinens framtid. Hej Anna! Jag har läst om hur forskare hoppas kunna bota genetiska sjukdomar i framtiden. Hej John, det är fascinerande. Absolut, det har potential att förändra liv dramatiskt. Rätt! Tekniker som CRISPR kan tillåta oss att redigera gener och fixa mutationer. Exakt. Det är som att fixa ett stavfel i en bok. Tror du att det finns några etiska problem? Definitivt. Vi måste överväga konsekvenserna av genredigering. Tänk om det missbrukas. Det är en giltig punkt. Att balansera innovation med etik är avgörande. Vilka sjukdomar tror du kan riktas mot först? Tillstånd som cystisk fibros eller sicklecellanemi verkar vara bra kandidater. De har tydliga genetiska orsaker. Jag håller med. Och potentialen att förhindra dessa sjukdomar före födseln är revolutionerande. Föreställ dig en värld där vi kan eliminera ärftliga sjukdomar helt och hållet. Det skulle vara fantastiskt. Men vi måste också säkerställa lika tillgång till dessa behandlingar. Det är sant. Om bara ett fåtal har råd med det kan det öka klyftan inom sjukvården. Ja, det är viktigt att göra framsteg tillgängliga för alla, inte bara de rika. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!